Helge 4-2, klar för start. Två är klar för start. Får du leda? Max Mill. Stå på bromsarna. Full gas och släpp. Rotera när du känner dig redo bara så. Så synkar vi i luften med tanke på att vi har olika laster. Rotera. Gears. Ställ upp. Är brytpunkterna inställda förresten? Nej. Kvitteras. Men då står vi till mot stamnätverket och broarna först då. Master arm på. Glöm inte alla inna LDT-erna. Nej, det var därför som jag kör master arm och full power to the death ray. Du har ställen ute. Ser man. Jag kommer sakta ner lite och lägga mig på kurs 035 så länge. Uppfattat. Jag kommer fortsätta stiga till ungefär 10 000 och sen så väl där så får vi se vad vi har att leka med. Jajamän. Upp på din höger. Yes, gott. Lite ovanför. Jag behöver nog lite mer fart här. Men jag är alltid paranoid gällande bränslen när jag flyger IF-17 så det kommer liksom med flygplanet. Planar ut 10 000. Jag har en minut kvar på alignment. Jag förbereder SP-läge. Annars kommer den väl bara göra någonting dumt som flyga tillbaka mot flygplatsen. Förmodligen. Bryter det vänster. Nuvarande fart är Mach 0,4 så jag tar det lugnt. Jajamän, jag ligger på din höger. Yes, gott så. Jag menar, det är inte så att vi har bråttom fram till målet just nu. Nej, nej. Vi har en vänlig flygplats som brinner nedanför oss. Har vi svält. Jag har dock inga ekon som tyder på fientlig signaltrafik från floden dock. Slutgiltig kurs borde bli någonstans runt 325 säger vi då. Ny fart 061. Yes, jag har 4 stycken klockan 12.
två stycken two flights. Jag låser på den bakre flighten, alternativt den det bakre planet. Uppfattat. Miles till målet. GTS. Var försiktig att flyga för nära floden innan dess att luftvärnet har hanterats, med tanke på att det kan vara så att de försöker dra in oss. Yes. Gissa vad min robot har gjort förresten. Den har vänt. Ja, det har den. Den tycker bättre om sakerna där borta vid Kutaisi. Men jag skickade iväg den i SD-läge, så för en gång jag vill bara säga, inte mitt fel. Tracking. Yes, tracking. Du har lead. Jag är låst av Pörs 5. Vi blir lyst. In range. GTS. Stridsfart. Mach 93. Oh, missile launch från marken. Fox 3, jag bryter. Uppfattat. Jag är beskjuten från marken, tror jag. Tracking. Fox 3. Jag bryter också. Så får vi se om... Det är bara så att Sams tycker om dig mer. Det brukar vara så. Hittills i alla fall. Vi får hoppas att det... Vi får hoppas att det håller sant. Jag har fortfarande... Yes, splash. Bra. Jag låser upp tvåan. Tappat låsning på tvåan. Du fick honom. Yes. Nu var de på mig istället. Helge 42, undan manöver. Missile. Jag kan inte se varifrån roboten kommer därifrån. Missile. Det är en apex i luften, men så det kan vara den som ger oss felaktiga indikationer. Okej. Shure kommer runt. Jag förbereder ytterligare en LD10 för insats. Jag går in med LD10 nu, jag tror jag har identifierat målet. Gott så. Skjuter passiv. Se vad som händer. Magnum. Ja, jag gör samma sak, så får vi se. Den dyker mot målet. Den verkar låsa på någonting. Yes, jag skjuter ytterligare en passiv mot mitten av floden då, så får vi se. Yes, Tunguska. Utslagen. Helge 42, Magnum. Nej, de vill bara hem. Jag har MiG 29, RVR 280 grader. Okej, okay, vill du ta ut den, så kan jag påbörja nedbekämpningen av markförsvar. Ja, jag har dock bara en SPT kvar. Samma här. Så vi får helt enkelt köra en rotering på den punkten där... Men jag har två stycken glidbomber kvar i alla fall. Men min kapsel är inte online, så jag ska slå på den nu. Min 29 är upplåst. Jag går över floden nu. Jag blir inte belyst av någonting. Podden behöver fortfarande aligna. Så jag kan antagligen ta lufthotet så länge. Ja, 50 nåter ska till lufthotet. Jag har dem på sniff, så. Två stycken. Kvittera två. Men då tar vi lufthotet först då. Ja. Jag har låst upp den främre. Jag fick någonting med min LD10 i alla fall. Shura har låst upp den aktre. Jag har 3400 kvar i bränsle. Ja, jag har motsvarande, så jag har ingen panik ännu på den punkten. Ta lite höjd.
Jag kör just nu stigning 5 grader. Identifiera nytt samsystem. Flodfrak framför vid staden RF. QTS. In range. Och strep. Bryter jag rädd för det systemet. Yes, gör så. Försök ta någonting av det som finns längs med floden så länge. Jajamän. Så plockar jag den andra miggen när jag är när jag har shootvarning helt enkelt. Så gör jag mitt bästa för att täcka din reträtt. Oj, oj, jag är. Är det moln? Jag träffar. QTS. Rakt ner. Jag är inte säker på att lead-planet är nedskjutet. Fox 3! Splash. Bra. Jag drar tillbaka mot floden. Okay. Då får jag se om vart den andra jäken tog vägen. Jag har tappat låsningen, men han är här någonstans. Ja, jag är ju lite för långt bort, så jag dyker helt enkelt mot marken och... Sådär, uncage. Så får jag flyga lite försiktigt också så att jag inte har sönder mina dyra, fina kinesiska vapen. Precis. Helge 42 på väg ut. Just nu så är jag lite blind med vad jag eventuellt har bakom mig bara, men det ja. Smällar man får ta. Idén jag gjorde det är att på FTI-kartan ser vi vissa saker och det är vad Viggen Flighten har identifierat åt oss. Yes, jag förstår. Jag hoppade in i Nosig-gruppen på Facebook, by the way. Mm. Så har jag lite... Har ni en Discord också, eller? Ja. Du kan ju slänga en invite till mig efter vi är klara här. Så. Absolut. Så kan vi få lite koordination på det viset också. Startar. QTS. Yes. Jag börjar leta mål längs med bron här. Jag tror att åtminstone lär ha skrämt iväg den andra miggen, för annars hade han nog skjutit mot mig vid det här laget. Famous last words, by the way. Famous last words. Wow, där var han. Han var bakom mig med kanoner.
Wow, fuck, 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 fuck. Jag tappade mina bomber och... Ah, fuck. Ah, mina bomber är inte längre med mig, så... Då så här, MiG-29. Jag har en motor, du har två. Fox 2! Yes! Fick honom! Min hotas tar inte längre. Nu har det hänt inte. Okej. Okay. Nu måste jag kolla. Shooter på väg hem. Jag lyckades... G-bolla bort mina... JF-17 2, MiG-29. Ja, 1 då, men det låtsas vi inte om. Men som sagt, mina glidbomber föll av i allt det fascinerande, så. Något har hänt med min hot, alltså. Jag kan inte, pitchen funkar inte. Jag tänker låta den sista breaken här blöda avfart också. Men det blir antagligen bara en eller två turer upp till, därför att sen så kommer jag antagligen behöva sitta och fixa lite mer red flag inför söndagen. Okej. Så. Ja, det här får helt enkelt fungera. Men jag är lite orolig. Jag kommer in lite för fort. Så. DCS tycker att jag har landat i alla fall. Så då... Ja, precis. Perfekt. Kunna svänga av bara. Yes, då ska jag bara slå på nose wheel steering och så är jag på väg dit.